God jul! på er. Dagen innan julafton Det är ju underbart. Jag älskar julen. Men för precis tio år sen var nog den värsta julen i mitt liv. Jag hade precis kuckelimuckat med en kvinna på jobbet eh, dagen innan julafton. Och min fru upptäckte oss. Det blev ju liv i luckan. om man säger så. Norén kan ju slänga i väggen. Det var ju väldigt trasslig jul. Och deppigt och så vidare. Men, nu idag tio år senare, vi har varit gifta i många år, jag och kuckelmuck-kvinnan och vi har tre barn, den senaste kom för bara en månad sedan. Så vi har ju fantastiska jular igen. Och vad lär vi oss av detta? Jo, det blir bättre, även om man har det lite deppigt. Och efter regn kommer solsken, och så vidare. Gå här Europa, Har det riktigt mysigt, eventuellt, nu. Mm.